Har du upp där? Ja, upp där. Det måste ju vara det här trädet som är här. Och välkommen till vloggen. Nu är vi ute igen och leker i snön. Stannar till här vid en traditionell med svårighetsgrad 1, terräng 3. Med attribut hund och cykel. Det är en cache som vi behöver för att kunna lösa en challenge som vi håller på med. Där ska man logga hela DT-matrisen med olika attribut då. I det här fallet då var det antingen hund eller cykel. Så det var ett snabbt och smidigt stopp här utanför Linköping. Där är vi. Nu åker vi vidare. Nu ska vi tillbaks den vägen, va? Sätter jag och tjejen en bit bort, vet du, får hon hoppa av och logga en burk där under en sten. Får jag lite lugn stund för mig själv i bilen här, sitta och filosofera och fundera på vart vi ska härnäst. Spara ner där ska vi göra också. Så sitter man här och tittar, så kommer en fin häst gående förbi här. Undrar vart de ska någonstans. Oj, nu vart de rädd för sambon som gömde sig i skogen. Nej, den där hästen blev rädd för dig. Blev du? Ja. Den var rädd för dig? Nej, den stod här borta och så tittade den på mig och därför den ska gå vidare. Sen när du börjar resa upp där borta och gå därifrån, då hoppar hela hästen till. Han är redan iväg där. Bra då, snyggt. Östergötlands mittpunkt var det här. Här är mittpunkten egentligen, ungefär 50 meter in i skogen där. Men den ligger på en privat mark så vi behöver inte gå dit och titta. Vi åker vidare då. Vi är vid Slattefors. Ja, det är nog längre in. Ja, det är nog längre in på den här vägen. Men du, jag stängde inte av bilen förresten. Nej, skit i det. Vi ska inte vara här för länge. Vi ska ju bara stanna till lite snabbt och logga den här cachen. Här har jag nollan. Hitta den. Gå till bilen. Den låg ju där gömd under snön. Det var inte så lätt att hitta. Får inte glömma att spara ner den. Slattefors som ligger här bakom mig är en liten herrgård som har olika restauranger och konferenslokaler och sånt. Får inte igen dörren. En nedförsbacke. Det är ganska skönt ute idag. Det är runt nollan. Snön börjar smälta bort. Är det så att våren är på gång kanske? Kan vara så. Jag vill ta ut en riktning till nästa cache. Nu ska vi ta oss in i skogen där. Nu ska vi ta på en cache. Terräng 2. Stopp. Frågan är om vi ska gå på åkern där och hoppa över diket. Nej, vi går in här. Du kan hålla ögonen öppna nu.
Jag har typ 10 meter däråt. Det är ett berg ner här. Vänster har jag. Här har jag 4 meter till nollan. Och mängder med stenar som ligger i en hög täckt med snö. Då är bara frågan vilken sten och vart. Men jag stockar här också. Där går inte. Ska vi ge upp? Ah! Ah! Jag ger upp. Det är för mycket snö. Ska kolla en. Nej. Det är svårt. Det är så här mycket snö. Hej! Vad heter du? Hej? Ska du följa med mig? Ja, ska du följa med mig? Ska kisen följa med mig? Ja, du tyckte om mig, va? Ska du följa med mig? Leta burk? Ja. Kom då. Nej, mer följer med hem till värmen, tror jag. Men du ska följa med hem till värmen. Kom då. Här ska vi. Hej då. Det var en gullig kissekatt. Kom då. Han tittar på oss och undrar vart vi ska. Ja, det undrar jag också. Ska vi följa stigen kanske? 19 meter. Ja. Har du något? Aha. En sån. Da-da. Det var den. Här fina små fotbollar. Vilken stilig cash. Den hade ju ändå 35 favoritpoäng, så det tycker jag den är värd. Jag kommer också lämna favoritpoäng. 26% också i favorit. Det var en svårighet 3. Tyckte ni det var en svårighet 3? Kan ni skriva om i kommentarer. Vad tror ni katten då? Tror ni den kommer kvar på bilen? Kanske sitter där och väntar. Och vill följa med oss hem. Om du ihåg hur den satt. Var är katten då? Kissekatten. Nu är vi vid rundans sista burk. Och jag hinner ju knappt ur bilen när du hittar den. Jag är on fire idag. Fuskar du eller? Nej, Har du varit här och rekat dagen innan? Jag hinner inte med. Vad var det för burk då? En challenge. Man ska ha loggat. Just det. Det var en challenge-logga nu där man ska logga 200 souvenirer för att klara av den. Det har vi gjort. Hur många souvenirer har ni fått? Det kan ni ju kolla upp och skriva i kommentarerna. Man får ju en i år om man gömmer en cash. Och så fick man en i början på 2024 för att liksom välkomna det nya året. Sen kommer det vara lite andra händelser under året som ger souvenirer. Så att det är bara att vara lite uppmärksam på vad som händer. Förmodligen kommer du hitta det också, den informationen på någon av mina kanaler. Så att prenumerera. Så missar du inte den nyheten. Sen får du inte glömma att kommentera, gilla. Som jag sa, skriv gärna hur många souvenirer ni har hittat. Vi åker vidare på nya äventyr, kör till snart. Hej då!